Kulturarvsdagarna är ju ett årligen återkommande evenemang som vi firar i Sverige den 7-9 september nu 2018. Men det firas faktiskt runt om i hela Europa. Det är Europarådet som står bakom den här satsningen, och den har faktiskt funnits i 30 år. Kulturarvsdagarna syftar ju till att öppna upp olika typer av kulturmiljöer, visa upp olika typer av kulturarv, bjuda in och skapa delaktighet. Och det sker runt om i hela landet utav en mängd olika aktörer. Allt ifrån professionella aktörer som museer, länsmuseer, kommunala museer och andra. Men inte minst också ideella aktörer. Och då tänker jag på hembygdsföreningar, arbetslivsmuseer, privatpersoner. Sådana som förvaltar olika typer av kulturer som av olika skäl vill öppna upp, bjuda in, dela med sig av det man har och visa upp och skapa en delaktighet och dialog. Antalet arrangemang i år, 2018, överträffar alla mina förväntningar i alla fall. Vi har över 350 olika arrangemang anmälda från precis alla delar av landet. Hela landet är med. Att det blir så många i år, det tror jag har att göra med att vi i år också firar det internationella europeiska kulturarvsåret, alltså EU:s European Year of Cultural Heritage. Och det känns förstås extra kul då att vi i Sverige har ett så väldigt stort och brett deltagande från så många olika aktörer. Till sist vill jag bara verkligen ta tillfället i akt också att tacka alla er som på olika sätt medverkar i kulturarvsdagarna nu den 7-9 september. Det är ni som gör jobbet, det är ni som förvaltar de här fantastiska kulturmiljöerna och det här kulturarvet. Utan er så vore det här inte möjligt. Jag är fylld av både beundran och respekt för det stora arbete som görs, inte minst ideellt runt om i landet, utav hembygdsföreningar, arbetslivsmuseer och engagerade privatpersoner som på olika sätt bevarar, underhåller, vårdar, men också förmedlar och bjuder in och skapar kunskap och upplevelser kring de här kulturmiljöerna och kulturarven. Det är otroligt värdefullt, och ni ska ha ett jättestort tack.